Under de 3 år som du går på gymnasiets yrkesprogram så kommer du att lära dig grunderna i ett arbete. Förhoppningsvis så har du kommit in på ett program där du både får arbeta med något som du har fallenhet för och där det finns förutsättningar att få jobb. De flesta utgår från sina intressen och hur länge de vill gå i skolan. Men det finns en fråga till som du behöver ställa till dig själv och det är vilka förutsättningar du har att arbeta med det du önskar för att få ett hälsosamt arbetsliv. Många arbeten ställer höga krav på kroppen. Har du någon allergi, astma eller andra fysiska eller psykiska utmaningar som gör att du inte mår bra i vissa miljöer? Ja, om du väljer ett yrke där du utsätts för det som du inte tål, då riskerar du att bli sjuk eller få besvär senare i livet. Men är du motiverad och får rätt kunskap från början så kan det ändå gå att lösa. I den här filmen så vill vi ge dig tips och kunskap så att du får vara så frisk som möjligt och kunna leva ett långt och aktivt liv både på jobbet och när du är ledig. Om du har valt yrkesprogrammet med inriktning på hantverk eller livsmedel och restaurang, då kommer du att lära dig grunderna i arbetet på skolan. På praktikplatsen kommer du sen att få använda dina kunskaper. Inför praktiken så ska skolan se till att du har en kunnig handledare och att din praktikplats är riskbedömd utifrån kraven som finns i arbetsmiljölagen. Det är jättespännande, för när man kommer ny som årskurs 1 på frisör så har man ju inte mycket kunskaper överhuvudtaget. Man tänker att ja, men det här går bra nu, man kan stå med armarna högt och jobba, det är inga problem. Eller jag behöver inte sänka dockan med stativet eller någonting. Så där jobbar ju vi med dagligen i vår undervisning, att förklara hur viktigt det är att flytta på vagnen. Om man är högerhänt så har man sitt arbetsbord, flyttar med det när man jobbar. Man har det på höger sida om man är högerhänt, på vänster sida om man är vänsterhänt, för att där, bara liksom där i början förstå att det är viktigt. Så att resultatet blir också mycket, mycket bättre om man har en bättre ergonomisk hållning. För vi ser ju dagligen, men det går bra att rulla permanent här uppe. Ja, det gör det ju en liten stund. Men resultatet på kroppen blir ju förslitningsskador ganska omgående. Och resultatet på arbetet blir ju definitivt inte bra heller. När du utbildar dig inom hantverksyrket så kommer du jobba mycket finmotoriskt med dina händer. Det innebär att du kommer behöva en bra koordination i händerna och fingrarna, men också att du har en bra känsel är viktig. Sen behöver du god styrka och rörlighet i axlar och armar. Du kommer jobba med dina händer framför kroppen. Du kommer ju lära dig bra arbetsteknik av dina lärare, men det är också viktigt att veta. Är det så att du har en skada eller en sjukdom i rörelseorganen så behöver de få reda på det tidigt. Och att du tar hjälp av elevhälsa och lärare, för du vill ju hålla länge i det här yrket. Inom restaurang- och livsmedelsbranschen så kommer du troligen att utföra många lyft och rörelser som kan vara påfrestande för kroppen. Om du istället har valt att utbilda dig till frisör eller florist, då kommer du arbeta mycket med dina händer i vatten. Dina händer måste tåla att bli blöta, något som är svårt för den som har eksem. Och har du haft eksem när du var barn, då är risken 3 gånger så stor att du kommer utveckla eksem som vuxen. Som frisör kommer du också i kontakt med hårfärger, blekningsmedel, schampo och andra produkter som kan vara allergiframkallande. Har du eksem eller har haft eksem eller är allergisk, då kan det vara svårt att jobba som frisör utan att din hälsa påverkas. Om du vill arbeta som bagare eller inom livsmedelsindustrin, då kommer du troligen komma i kontakt med mjöldamm. Och det kan leda till problem för den som har astma, är allergisk eller har eksem. Astma, det är en kronisk sjukdom i luftvägarna. Och i Sverige då drabbas omkring 900 personer av arbetsrelaterad astma varje år. På många arbetsplatser så är det vanligt med höga ljudnivåer från maskiner, verktyg eller prat. Det här det är påfrestande för den som har nedsatt hörsel, men också för den som har problem med rösten. Ofta så finns det lösningar för att dämpa ljudet på arbetsplatsen eller så ska personlig skyddsutrustning som hörselskydd användas vid höga ljudnivåer.
Även rösthjälpmedel kan bli aktuellt. Ta reda på hur du ska göra om du har problem med hörsel eller röst. Hittills på arbetsmiljömedicin söker personer som har blivit sjuka eller fått en sämre hälsa utav sitt arbete. Vi har också märkt att fler och fler unga söker till oss på grund av arbetsskador av en dålig arbetsmiljö. Detta kan komma redan efter några få år och att man då måste byta yrke och utbilda sig till någonting annat. Det är också viktigt med tjänstbarhetsbedömningar i vissa av dina praktiker. Speciellt om du då utsätter dig för till exempel stendamm, bly, asbest eller härdplaster. Vid dessa fall så behöver man göra medicinska kontroller innan du påbörjar praktiken. Arbetsmiljön består inte bara av fysiska faktorer som buller eller kemikalier som vi redan har pratat om. Det handlar också om organisatoriska och sociala faktorer. Förenklat så kan vi säga att arbetets organisation och hur vi är mot varandra spelar stor roll för hur vi mår. Om du får höra att du ska bita ihop eller att sånt här får man stå ut med i den här branschen under din praktik, då är det tecken på att arbetsmiljön är inte så bra som den borde. Att utsättas för nedsättande kommentarer eller kränkningar i arbetet är inte acceptabelt. Skolan har ansvar för att undersöka praktikplatser utifrån arbetsmiljölagen om organisatorisk och social arbetsmiljö. Om du som ung ändå märker att det finns brister och själv upplever dig utsatt, då bör du direkt tala med din handledare, din yrkeslärare, skolsköterska eller skolkurator. De har alla gemensamt ansvar att se till att du har en god arbetsmiljö under yrkesutbildningen. Du som är ung och som går på gymnasiet, du är inte färdigutvecklad än fysiskt. Det innebär att du är mer sårbar än en vuxen om du skulle till exempel jobba med tungt manuellt arbete. Men det du kan göra, det är att du kan träna din kropp utifrån den nivån du själv befinner dig. Då kan du välja något som passar dig, något som du har intresse för. Om du tränar på gym så välj att träna både styrketräning och konditionsträning och rörlighet. När du går på ett yrkesprogram så har du samma rätt till en bra arbetsmiljö som den som är anställd. Här läggs grunden för ett långt och hälsosamt arbetsliv. Det betyder att din arbetsmiljö på skolan och på praktikplatsen ska riskbedömas utifrån dina egna förutsättningar som ung elev. Det är alltså inte du själv som ansvarar för arbetsmiljön och ska hitta lösningen. Men du behöver såklart vara aktiv och berätta hur arbetsmiljön fungerar eller inte fungerar. Med den här filmen så vill vi försöka förebygga att unga människor tidigt får besvär på grund av arbetet. Att behöva börja om med en ny utbildning för den som drabbas blir ekonomiskt kännbart och det innebär också mycket lidande. Behöver du hjälp och vägledning och funderar på att byta inriktning på grund av medicinska skäl så finns det något som kallas för medicinsk studie- och yrkesvägledning. Prata med din studie- och yrkesvägledare eller någon inom elevhälsan på din skola om du har frågor om det här. De kan vägleda dig vidare.